Hej mina flugfiskevänner. Jag befinner mig vid Rio Gallegos i den södra delen av Argentina, i ett område som kallas för Patagonien. Ett sagoland, ett fantastiskt land med ett enastående flugfiske efter osedvanligt stor havsöring. Som fjällfiskare så blir jag lika fascinerad varje gång av landskapet, det karga landskapet som påminner om landskapet i Mongoliet. Det är lite Island i det här och det finns också lite Nya Zeeland. Karghet, men värme samtidigt. Här finns massor med får och massor med fåglar av alla möjliga storlekar och varianter och färger. Och mest fascinerad blir jag ju naturligtvis av de här långbenta flamingos, de röda och rosa fåglarna som går som små pärlor i vildmarken. Det är havsöringen som har lockat mig till den här långresan ner till Sydamerika. Det finns ett enormt bestånd av en havsöring här som blir riktigt, riktigt stor. Och då minns jag naturligtvis en av de här havsöringarna som jag har fått under min vistelse här. Och nu känner jag att jag har lärt mig tekniken. Jag har fått mina fiskar. Men då ska man åka hem. Så jag känner att jag skulle vilja vara här minst en vecka till då. Att utnyttja, lära mig ännu mer om den här tekniken. Jo, den här havsöringen. Tänk dig en liten ström i den här stora älven. Som inte är mer än 10-12 meter bred. Ganska grund från början och lite djupare i den bortre kanten. Mot en sandnipsmodell ungefär som går ner. Men det är mer som jord i nipan än sand. Och så kastar man sina 10 meters kast. Och så låter man flugan gå lite grann och så tar man in den. Och så går man ett eller två steg och så kastar man ett till kast. Samma längd på linan varje gång. Och till och med jag då som en sliten fjällfiskare tycker att det är lätt att kasta 10 meter. Men däremot så tycker jag det kan vara svårare att kasta långa kast när man har stora flugor. Solen sken precis som idag. Och då har jag fått lära mig att man ska sätta på en ganska liten fluga. Något litet nymfaktigt. Nu inte alldeles för liten men jämförelsevis mot de andra stora flugorna. Och så kastade jag ner och så gick jag. Och plötsligt så reser min fiskeguide på sig och åker upp till några andra killar som fiskar. Jag blev alldeles ensam. Det blev lite vildmarks- och fjällkänsla direkt sådär, extra. Ingenting emot guiderna, de är fantastiska. De bästa guider jag någonsin har träffat på faktiskt. Fiskar med nedströms och så kommer det som en liten udde på slutet. En som en liten grön 2 meters udde som går ut innan den här lilla strömmen möter den större älven igen. Och framför det så var det som ett blankvatten. Och jag tänkte redan ett par meter innan jag kom dit att står det någon fisk någonstans så står den där. Och så går jag 2 steg och så gör jag mina luftkast och så kastar jag den här härliga nymfen och så ploppar den rakt ner i det här blanka tallriken just på ovankanten. Och alltså, när de här havsöringarna tar då stannar världen. Det är inte liksom någonting som kommer och suger tag lite sakta utan en explosion. Det är som du slänger ner ett stort järnpaket rakt i ett badkar. Det blir som en sån där baksug och så buff! Och så sitter fisken. Och man blir alldeles förstörd. Och de första sekunderna så hinner man inte ens tänka. För man tänker inte på tekniken, man tänker inte på rullen. Och jag minns hur den där veven slog mig på handen. Så att jag har ju haft ont i tummen i 2 dygn. Och fisken hoppar 10-12 hopp. Tänk dig en fisk på 10 kilo som orkar hoppa 1 till 1,5 meter ovanför vattenytan i 10-12 hopp på rad. Innan det som slänger ner sig i vattnet. Och sen börjar då det här riktiga bökandet. Och jag minns det där att ingen guide, ingen hov. Vad gör jag nu? Men då har man ju sett de här filmerna. Så att hur man gör när man tar riktigt stor fisk. Och till slut då, efter ungefär 20 minuter så lyckas jag då springa upp i skogs. Det var lite buskar uppe i kanten. 20 meter från älven. Och lyckades till slut då stranda den här enorma fisken.
Och jag slänger spöet och så springer jag fram som en panter och slänger mig på fisken och drar försiktigt upp den på land. Och enligt mitt sätt att se det så var det en hona. Och hon var så stor, hon var över 80 cm lång och enligt guiden så vägde den minst 10 kilo. Så vi kallade den för en 20-pundare och det var mitt livs allra största havsöring. Jag som har gått och fått de här kanske något mindre havsöringarna, men så stora fiskar. Och sen har jag fått ett antal fiskar till och jag skulle vilja säga det att medelvikten på de fiskar som jag har tagit, de ligger alltså på ungefär 6,5-7 kilo per styck. Och det är ju, jag skulle vilja säga det är alltså enastående överhuvudtaget. Om man är ute efter de stora fiskarna naturligtvis. Tekniken är ju skojig därför att man väljer lite olika flugor och flugorna påminner inte alls om de flugor som jag är van då från mina fjälltrakter i norra Sverige, utan det är ofta större saker och det är väldigt mycket chenill och väldigt mycket gummiben i dem till exempel. Och är det fint väder som idag så kanske man tar en lite mindre kus, och är det dåligt väder och väldigt blåsigt så kanske man tar en sån där stor gummibenshistoria. Guiderna är väldigt duktiga, de är samtrimmade, de är oerhörda tekniker, men framförallt så är de väldigt ödmjuka människor. Och då känns det som inte något tvång att ha en guide, utan det känns som en nödvändighet då. För mig som novis då för laxfiske och havsöringsfiske så har det varit en otroligt intensiv men fantastiskt trevlig, vad ska man säga, skoltid. Att man fick lära sig något nytt varje dag. Och det är inte förrän nu jag känner att jag är någorlunda välmatad med information. Och då har jag också fått mina fiskar. Men det hade jag absolut inte fått om jag inte hade haft en fiskeguide. Utan dess tvekan hade jag gått fisktom. Som påminner mig om Nya Zeelandsfiske till exempel. Där jag och min gode vän Leif Milling gick och fiskade en vecka i slutet på 90-talet och fick inte en enda fisk. Och vi hade läst om att det var hur mycket fisk som helst. Tills man lärde sig då av en guide att du måste se fisken innan man kan kasta på den. Så vi fick faktiskt lära oss att se fisken. Och sen när vi lärt oss att se fisken i de där ginklara älvarna, då kunde vi fiska. Det är precis likadant här. Det är helt andra tekniker, helt andra förutsättningar. Så man kan gå fisklös hur länge som helst. Inte bara för att man kommer från Sverige, utan även min fiskeguide kanske på Nya Zeeland skulle ha väldigt svårt här om man inte skulle lyssna på sina guider. Jag tycker ändå att en sån här lång resa visar ändå på någonting tjusigt med själva inställningen till fisket. Och ibland känner jag att vi kanske fortfarande är lite inkrökta hemma i våra nordiska länder. Här är man väldigt öppen för den kunskap man har fått lära sig, att ingenting finns för evigt. Alla fiskbestånd kan förstöras. Man kan skjuta bort varenda fågel. Men man är rädd om bestånden, och guiderna som jobbar för olika företag vill ju naturligtvis ha kvar sina havsöringar. Därför att det är ett sätt att leva. Det är en fantastisk turistattraktion. Och så är det ju naturligtvis så att ju fler fiskar som blir kvar i älven, ju längre kan guiderna jobba. Det finns två delar av det här. Sportfisket som jag som människa som kommer hit som en turist. Och sportfisket för de människor som bor här och kanske har det som ett levebröd. Så det är väldigt viktigt. Och därför är det så fantastiskt att höra de här killarna berätta om de ekologiska förutsättningarna och framtiden och hur det här systemet fungerar och hur känsligt det kan vara. Så att flugfisket är en ekologisk företeelse och det gäller bara att ta hand om förutsättningarna. Och jag tycker att det är så kul nu när organisationerna växer och att man i den kakan har enormt mycket ekologisk kunskap. Så därför har jag alltid förfäktat den åsikten som lärare under den tiden jag jobbade som det, att vi har ett problem i Sverige, vi har ett problem överallt där barn inte får lära sig ekologiska grunder. Att alla organismer är nödvändiga för att alla organismer ska kunna överleva. Den känslan är väldigt nära min kropp när jag går här nere. Sen är det kul det här, lite eget, lite speciellt, att det finns bara
en art av fisk i älven. Och det är den här öringen, havsöringen. Och så finns de andra, de bruna, som kallas för brownies eller brunöringar. Det är inte riktigt samma, vad ska jag säga, mening med ordet brunöring som hemma. För hemma kan vi ändå ha en brunöring på 10 kilo. Här är de betydligt mindre, de som går här. Men de, många av dem är då det uppväxande släktet som går ut i havet. För att sedan återkomma efter några år som fullvärdiga havsöringar i 10 kilos klassen. Det är helt otroligt. Vissa av de här bruna öringarna kan faktiskt stanna kvar. Och det är ett typiskt beteende för i stort sett alla laxfiskar på jorden. Att vissa blir kvar. I Alaska där jag har varit 3 gånger på mina långsommar på 70-80-talet. Så var det alltså till och med kungslaxar som aldrig lämnade älven. Och de kallades då i Alaska för Jack Salmons. Och jag minns den där vidunderliga dagen när jag lyckades få en nystigen kungslax på 29 kilo på ett klass 6-spö. När min kompis Leif Milling samma dag fick en kungslax på 4 kilo. Som var från samma kull i stort sett. Som hade blivit kvar i älven. Och den som kom upp var ett monster och den som blev kvar var liten. Och det är lite grann här av det också. Vi har ju likadant i Sverige, laxar som aldrig går ut i havet och de kallas ju för sneakers och blir ungefär 1 kilo. Så att det jag tar med mig hem nu när jag ska tyvärr resa om några dagar, det är alltså den ödmjuka inställningen till flugfisket som en företeelse som inte bara bygger på att man ska ta en massa fisk, utan det bygger på kunskapen om alltings funktion. Och att fisketurismen är växande. Det är helt fantastiskt. Jag känner mig som ett med den här naturen. Och jag trivs i karga miljöer. Och därtill med varma människor. Det kan inte bli bättre. Och nu är det så bra så nu måste jag gå och fiska. Därför att jag åker hem imorgon.